James Helix och IM Storm Club. Och här kommer de. Bra start. Mycket bra sådan. Jämnt in. Jag tycker mig se en tvåa som leder in mot första böj. Jämsides. Men det är en tvåa före nummer 1 som leder. Men bakifrån kommer nummer 1 och utmanar. In mot upploppet så ligger de sida vid sida. Nummer 1 och 2. Jajamensan. Nummer 1 före 2. Jämn målgång.